Hej och välkomna till Expedition Historia. Jag är i centrala Lund utmed en gågata här där det står Drottens kyrkoruin. Och så ser man tre stycken silhuetter av medeltida personer som går och bär på ett kors. Och någonstans här så ska jag leta mig ner en trappa ner för att ta mig ner till en kyrkoruin som har riktigt stor historisk betydelse som Sven Tveskäggs kyrka. Nu har jag kommit in i hissen, trycker på knappen och åker ner en trappa ner. För i källan på det här 80-talshuset, som är ju ganska trist hus, så finns det en helt unik kyrkoruin. Sankt Drottens kyrkoruin, som alltså var en kyrka som byggdes på 1030-talet. Mellan 1030 och 1050. Och det här kan vara den kyrkan där kung Sven Tveskägg blev gravsatt. Han dog ju 1014, men hans kvarlevor togs alltså hit till Lund eftersom det var här som var hans absolut viktigaste plats. Det var ju också här som han hade grundat staden och byggt sin kungsgård, som troligen låg där domkyrkan ligger idag. Men vid den här tiden så lät han bygga en stavkyrka, alltså en kyrka i trä, som var hans kyrka som han förmodligen gick till när han besökte Lund. Och på samma plats som stavkyrkan fanns så började man på 1030-talet, det är alltså nästan 1000 år sedan, så började man bygga den här kyrkan, Sankt Drottens kyrka, som idag består av en kyrkoruin i källaren av ett ganska trist 80-talshus. Och det luktar lite matos här nere, det ligger en lunchrestaurang en trappa upp vars dofter tränger sig ner här bland de gamla stenarna. Men här kan man ju alltså se och få en känsla hur Sven Tveskäggs kyrka, hur stor den var. Det här är en riktigt stor kyrka för att vara så gammal som 1030-tal. Platsen där alltså kung Sven Tveskäggs kvarlevor kan ha blivit gravsatta. Man tror det därför att det fanns två stycken gravkammare i den här kyrkan på ett sätt som tyder på att det var en viktig person som skulle bli gravsatt i kyrkan. Och vem kan inte anses som viktigare än den som grundade staden Lund, nämligen Sven Tveskägg. Sven Tveskägg hette egentligen Sven Haraldsson och var son till Harald Gormsson, även kallad Blåtand, den danske kung som kristnade danskarna. Sven Tveskägg var en betydligt mer aggressiv härskare än sin far, och det var tack vare eller på grund av honom som kristnandet tog fart i Skåne, något som också spreds uppåt i Västsverige. Under många år var Sven Tveskägg allierad med den svenske kungen Olof Skötkonung, som anses vara den första svenske kung som var helt och hållet kristen. Det tidigare avsnittet i Expedition Historia om Ales stenar i Skåne handlar om den danska Jelling-dynastin med kungar som Gorm den gamle och Harald Blåtand som började expandera Danmark och att Skåne allt mer drogs in i den danska riksbildningen. Ales stenar kan ha uppförts under en period i mitten av 900-talet innan Danmark kristnades, när det fanns ett uppsving för den fornnordiska traditionen och religionen på Jylland i Danmark. Danska kungar hade alltså ambitionen att växa österut in i Skåne. Men det som verkligen gjorde att Skåne blev en del av Danmark vid 980-talets mitt ungefär var att skånska stormän hjälpte Sven Tveskägg att utmana sin far Harald Blåtand. Det var då som Skåne blev en del av Svens maktbas, och det var då som Skånes betydelse växte. I samband med denna konflikt eller strax därefter så dog Harald och Sven tog över makten. Det var av den här anledningen som Sven byggde en kungsgård, troligen på den plats där Lunds domkyrka står idag. Och i närheten byggdes Skånes första kyrka, som var den träkyrka som låg på samma plats som stenkyrkan Sankt Drotten låg och vars ruin man idag kan titta på. Här är alltså Sven Tveskäggs kyrka.
som kallas Drottens kyrkoruin idag. Från början så var det en stavkyrka, alltså en träkyrka med uppåtriktade stavar eller trästockar som bildade kyrkan, och det var väl förmodligen så det såg ut på Sven Tveskäggs dagar. Men sen byggde man en stenkyrka här. Det är en rätt stor kyrka det här. Det här är ju alltså betydligt större än en, man ska säga, en vanlig skånsk bykyrka som man ju kan hitta lite överallt här i Skåne. Då kan man ju också undra, varför är Drotten en kyrkoruin och inte en kyrka? Det beror på att under reformationen, alltså den danska reformationen nu på 1530-talet, så revs en rad kyrkor runt om i hela Lund, och det var bara två kyrkor som fick stå kvar. Det var domkyrkan och klosterkyrkan som fick fortsätta att finnas till efter den danska reformationen. Men alla andra kyrkor revs och togs bort och föll i glömska. Här finns det två modeller som jag tar bild på, så kan ni gå in på min hemsida swedishhistorian.substack.com. Där kan ni titta hur Drotten såg ut en gång i tiden. Lund blev som samhälle viktigare och viktigare, som en central plats för maktutövning, både religiös och kunglig makt. Och ett maktcentrum som Lund har stora behov från allt från skoda hästar till mat, vapen, lyxvaror och kanske nöjen. Och drar givetvis till sig människor som ser till att sånt finns på plats. Och nu växte handeln, hantverket och tillverkningen. Det samlades fler och fler hus, och med tiden byggdes fler och fler kyrkor. Lund blev också platsen där man började prägla mynt. En stad började alltså växa fram, och den gamla fornordiska staden Uppåkra, som ligger ungefär en halv mil bort från dagens Lund, tappade i betydelse och försvann. Så varför heter Lund just Lund? Det finns olika teorier. Många har trott att Lund är en dansk variant av ordet London, alltså staden som idag är Storbritanniens huvudstad och som Sven Tveskägg erövrade på 1010-talet. Men namnet Lund är troligen äldre än så. Det kan komma sig av att det fanns en offerlund här eller i närheten som hade koppling till det fornordiska samhället Uppåkra som ligger någon halv mil bort. Det kan också vara så att Uppåkra hette Lund och att Sven Tveskäggs stad fick samma namn som det fornordiska samhället och ta över namnet helt enkelt i samband med att Uppåkra försvann. Det som talar emot är att det verkar som att det har funnits aktivitet och bebyggelse i nuvarande Lund långt tidigare än Sven Tveskäggs dagar, och att platsen därför kan ha funnits parallellt med Uppåkra under en tid. Troligen handlade det om en offerlund som låg i närheten och vars namn staden Lund fick ta över. Kungsgården i Lund kan ha varit det här maktpolitiska centrumet som Sven behövde för sin aggressiva och expansiva utrikespolitik. Redan på 990-talet genomförde han krigståg mot England, och tillsammans med den svenska kungen Olof Skötkonung la han under sig Norge år 999. Därefter fortsatte plundringstågen mot England. År 1013 genomförde Sven och sonen Knut ett gigantiskt krigståg mot England som bildade grunden för ett stort Nordsjörike kontrollerat av danska kungar som varade i flera årtionden. Sven Tveskägg själv dog året efter, 1014. En egendomlighet, står det, hos kyrkan är att den försågs med två kryptor, underjordiska gravkamrar. Dessa låg under koret och långhusets östra del. Båda visade sig vid utgrävningen vara fyndtomma. Alltså det fanns ju inga kvarlevor kvar där. De skulle kunna ha varit avsedda för några betydande personers sista vila. Det är här man tror alltså att kung Sven Tveskäggs kvarlevor, han dog ju betydligt tidigare, 1014. Men, och det här är ju då byggt på 1030-talet och framåt. Och att man då kan ha byggt upp den här kyrkan över Sven Tveskäggs kvarlevor. Idag är ruinen nästintill bortglömd. Den ligger under ett 80-talshus i centrala Lund. Men
Tar man hissen ner en trappa så kan man se Sven Tveskäggs kyrka. Tack för att ni har lyssnat på Expedition Historia. Varje söndag kommer ett nytt avsnitt. Om ni är nyfikna på tidigare avsnitt så besök gärna swedishhistorian.substack.com. Eller så kan ni hitta Expedition Historia på Spotify eller på Podcaster. Än en gång, tack för att ni har lyssnat. Vi hörs. Hej då!